Ante också. Simons grabb lyfter in bollen. Här kommer 3-2-1 genom Bertilsson. Ett snyggt mål och det är reducerat på Bern Arena. Det där var ett mål som Gävle verkligen behövde. Och det är Bertilsson, lagets bästa målskytt, som håller sig framme och nickar in 2-1-målet. Sjätte målet den här säsongen för Gävles kanske bästa spelare under säsongen, Johan Bertilsson. Men titta här på det fina förarbetet ifrån Simon Skrapp som lyfter in bollen. Och Bertilsson kan ju ganska enkelt placera in den där nicken fram till reducering 2-1. Det där var ett mål som Gävle verkligen behövde i den här matchen.